Då ska vi se. Då ska de igång. Då ska vi se, du ska bara twittra ut min fina bild här som ni gärna får gå in och retweeta. För jag har spenderat 10 minuter på den. Och den är nog värd en retweet. Ska vi se där. En pojkvasker. Ja. Nu ska det bli spännande att se hur allt det här funkar. Och är allting... Nu var det jäkla högt här måste jag säga. Så jag undrar, är ljudet bra? För mina egna öron så vill jag sänka volymen lite. Nu ska vi se. Nu har jag flyttat över allt detta till nya bettan. Så vi får hoppas att det fungerar nu med den här. Och som vanligt kommer jag inte ihåg alls vad jag kommer att göra. Nu måste jag sänka ljudet här på mina diverse saker. Skorrigt. Skorrigt, här ska vi se. Händer ingenting som vanligt. Nu ska vi se. Låter det fortfarande skorrigt? Hej alla förresten, hej Egon, hej Pra, hej... Linnea, hej 0%, eller Oscar som jag såg att du hette. Det här är den skiten jag älskar när det... Okej, lite för hög gain på micken. Vi ska ta in och kolla här på våra ljudinställningar. Jag kommer sluta nu, en sekund bara, och sen... Sådär, då ska vi gå tillbaka. Jag behöver bara fixa med ljudet där lite grann. Jag ser till att sänka sådär. Sådär. Tack för komplimangen om kepsen. Låter det bättre nu? Alice. Håller nästan alltid på att säga Felicia, fast det är fel. Och då ska vi komma ihåg lite vad vi var på väg att göra här. Okej. Hej Offe. Ska vi se, är det någon som inte hälsat på än? Undrar varför det är så här då. En sekund. Sådär.
kolla där. Låter det bättre nu? Som sagt, jag har precis återinstallerat det här på nya data. Ska vi se. Där är 7. Vad var 2:an då? Kommer de ihåg, var det 4 vi skulle till nu eller? Ah just det, vi skulle in dit. Fanken också. Men hörs jag och funkar allt sådär? Låter det bättre nu? Elia. Ah shit, jag kommer där. Fuck. Hög gain, ska vi se vad man kan göra åt det då. Är bäst hit då? Usch, man kan inte gå dit. Utan vi måste gå runt. Ja. Det kan jag ett helt fel håll, men man fan bryr sig. Vad är poängen med det?
Jag gör det. Sådär. Men när det fanns inget sätt att komma upp hit, nej. Just det, fan. Jag ser inte särskilt mycket. Och boink. Fuck. Det går inte bra. Att jag var en dungeon. Jag ska se om jag har något typ save state där. Där har vi det. Vad kul att det följde med också. Nu har vi det här igen.
Bitar här, men vi ska bara ner till bottenvåningen, eller hur? Mm. Jag tror inte ens jag ska vara här. Eller? Då får vi se. Nu tänkte jag för mycket på Diedlus för att koncentrera mig på spelet. Sådär. Nu ska vi koncentrera oss för att det här är bara a pain in the ass, om man säger så. Doink. Boink. Så här, jag köpte den igår och tack. Jag orkar inte göra någonting med håret. Så vad fan. Jag hatar den här skiten.
gillar inte. Kepspatrullen. Det positiva med att bli tillbaka skickad dit är ju att man får mer liksom sådär. Och då kommer den första här att ha. Nej, tydligen inte. Ska vi se här. Adidas. Ja, det var lite det Adidas vänster som jag var ute efter den. Thank you.
på Voxer Cat Stream och känner dig nästan otrogen. Det är korrekt. Oj, shit. Fuck you. Fuck you. Oj, shit. Fuck. Det var den här skiten. Holy shit, jag hatar den här bossen, gör jag. Borde save-stetat här efteråt också, men... Det är inte roligt. Jag tror det värsta som har hänt. Värsta idén de någonsin skapat. Jag menar, det är, man blir ju stressad av det. Blir man. Det är sant. Och det är väl det som är meningen. Men... Thank you.
Jag tror vi kör, om vi börjar härifrån och satsar på att inte förlora några liv. Så vore det bra. Sådär. Fuck. När man flyttar tillbaka av handen, man förlorar lite liv, men det betyder också att man kan få spara ihop lite mana och sådana saker. Jag vet inte om det kallas mana i det här spelet faktiskt, men... Vänta på att den kommer. Poink. Poink. Sådär. Okej, så inte någonting där. Jag kommer inte kunna göra det här nu då. Nej. Får gå in och ut igen. USB-sen är stor, så ja. Snusdosa. Nolly ser lite töntig, ska vi säga. Men nu har vi nästan alla liv, eller? Det är i alla fall bra. Då får vi bara hoppas att fucking... Fuck. Nu har vi fullt liv. Jag tycker vi save state på den. Stalnacke, trodde du var någon annan först. One shot då. Där. Nu gjorde det helt fel. Jag låter han ta mig tillbaka här. Take me away. Pär då försvin. Vad bra.
pratar om nu då? Elden dör dem mer direkt. Det är därför det är väldigt frestande att bara köra hårt på den. Ja. Då undvek vi det. Sådär. Så som i snoppen, så som i... Jag hänger inte med i chatten alls. Jag bara ser lite bitar. Så som i snoppen, så också som i syns. Jag försöker... En väldigt djup är du, Staffan, måste jag säga. Nu ska vi se. Boink. Boink. Där, tack så mycket. Så vad har ni gjort i helgen då? Jag har kollat på Office Stream, har jag gjort. Det är någonting som jag gjort. Det här var inte bra. Sådär. Det behöver jag inte just nu faktiskt. Tack. Jo, det behöver jag. Och rätt bra, så påminner mig om att save state. Det kanske inte är dumt, eftersom jag är lite efter er, men... Fuck. Hatar de här. De är ännu värre när de är små, anser jag. Tack så mycket för den. Slay. Ah, fuck. Jag ska save state så fort jag klarat mig förbi den här shit utan. Fuck.
kanske jag gjorde. Japp. Så gör vi om det där. Alltså, ett klagomål jag har på den här jäkla grejen, och nu startar jag om igen för det här var för helvete så jävla dåligt. En grej jag hatar med själva... Skojar, ursäkta för... Absolut. Sådär. Då har vi rätt okej med liv där. Nu är jag fel också. Potatismos. Ja, jag hörde om en potatisfest. Jag hade... Och sen, nu kommer den komma. Woop. Du dör någon gång. Sådär. Som jag nämnde förut så åt jag sötpotatis igår. Där skulle jag göra. Då gör vi så att vi tar bort den där. Tar bort den där. Sådär. Då ska vi se snittan. Tack. Jag vet att jag är som en sötpotatis. Det är som är min grej. Sådär. Okay. Okay. Den där åker därifrån. Fuck. Holy shit. Det är nästan som att få en fucking...
Nej, fuck. Jag vet inte skadas alls av pilbågen, så det är intressant. Länge, som ni bara vet. Helt jäkla otroligt är det. Oh shit, jag vet inte om jag sa hej till dig, Sakrid. Exakt i alla fall. Till de nästa 3 timmarna. Bara quality content här på... Okej, nu ska jag dodga lite. Och det gick ju bra. Det är ju sånt jag tycker om. Tvåan av vadå? Måste jag undra. Jag ska göra fucking insektsspray just nu. Jag lovar att den här jävla moth-jäveln röstar SD. Jag var väldigt glädjen. Jag ska ju fanns någon slags liksom... sätt att se hans liv. Eller hens, jag vet inte. Måste den vara så? Hej Xoggy!
Välkommen till Sisyphus. Om ni fattar den referensen är ni down with the kids. Eller Albert Camus, eller alltså malar är ju mina favoritinsekter typ. Alltså det finns ju så jäkla coola malar. De är liksom som jättesmå pälsdjur i insektsform. Jag är inte down with Camus, jag tycker inte om hans filosofi, men det behöver vi inte ta här. Jag har lite andra saker att fokusera på. Existentialismen är borgerlig, som ni vet. Jo, flutatin. Hade vi något annat än elden som... Nej! Som skulle kunna hjälpa. För jag börjar bli riktigt säkra och frustrerad nu. Vart får skjuter du ens den där jävla elden? Vad det nu är. Fuck. Thank you.
Men vi försöker vara här i den exakta mitten. Pizza. Alltså hur är det meningen att jag ska klara det här? Hur är det? Alltså vad tänk... Aj. Fattar att 7-åringar spelade det här 1900 fucking när det nu var. Och bara, men det här är någonting som jag finner givande med min intellektuella liksom, har bara dummats ner nu och alla spelar enkla. Vidare vatten eller mineralvatten eller smultron och grapefruit smak från Coop. Nej, jag har ingen dryck tyvärr. Oh shit. Det är i princip att jag måste döda alla fiender. Ja, det kan vara sant.
Ja, alltså det var det jag tänkte ungefär. Jag har tyvärr bara en bottle just nu, har jag. Spegeln här. Ingen mer bottles. Då ska vi se här. Häxan är där borta. Fanns det någonstans att köpa här, eller måste man gå till? Chickens are bastards. Jag kan skriva under på. Nej. Men då är det okej. Meningen.
grönhatet. Här har vi en grej. Vad var det? Vad var poängen med det då? Klärvoyans. Ja, det är fult måste jag säga. Försöker komma på en ordvits med klärvoyant just nu. Det går inte bra. Men fuck off. Fuck off. Lite skulle jag. Starta. Där borta. Men då har vi en flaska juice också. The juice. Juice, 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 juice. Och då går vi tillbaka dit. Shit, det var mitt hjärta där. Det var det bästa sättet att gå dit. Där ja. Gå runt där. Förresten, Emma Moder. Åh, Emma Moder måste vara det roligaste uttrycket jag vet. Fuck you buddy. Då ska vi se här, pojk. Är det fortfarande samma problem med ljudet, alltså från min mic?
gräddburgare. Det är ett sätt att kalla dem, eller något att kalla dem. Så jag ska se till så att jag inte... Oh shit. Köttsämla. Just det. Det här var också bra. Ah, shit. Det är en extra bottle, skulle jag säga. Och det är ju skit. Jag har gått igenom här förut. Liksom.
sen käka vacker grotta. Nu kommer jag save state här. Fuck. Inte meningen. Jag vill bara få allt. Nu kör vi hårt här alltså. Fattar ni? Fullt liv. Oh shit. Shit, shit. Shit. Safety. Snittet ska vi göra. Just ja. Måste vi... Sådär. Ja. Fuck. Sådär. Då save-sitar vi för fan varje instans. Och sen så kommer vi se sitta och hoppa ner dit, för att varför fan inte? Nästan alltså. Ah, fuck. Thank you.
Ka-ching! Det här känns rätt bra. Den här musiken är så jävla deppig. Do you know the prophecy of... Have you heard the parable of... No. Have you heard the tragedy of Darth Plagueis the Wise? Okay. And he alone must face the cataclysm. If the evil one destroys the hero, nothing can save the world from its wicked. Rain, Lonk. Hoppas ni pratar om en Darth Plagueis the Wise referens. Om ni gör det så är ni the real MVP. Då ska vi se. Yes. Lady. Okay. Så nästa är där nere. Jag köpte den här kepsen, faktiskt. För att kunna tippa den sådär. Ni förstår, ni relaterar. Förstår att ni relaterar. Burn, baby, burn! The school, för nu blir jag på bra humör helt plötsligt för att jag klarar den jävla skitbossen. Oh shit. Stockholm, vi bara tap-tap-tap. Sådär. Jag har inte haft keps sen jag var 15. Vilket jag är rätt stolt över. För det var en period där alla hade keps och jag bara shit. Coolt är att inte ha keps. Till exempel. Hej till exempel. Du. Men har jag. Ska vi återvända till den verkliga världen för en sekund? Vad fan, ge mig bara en fucking bottle. Det är det jag vill ha i det här livet. Men inte nästa typ precis här. Ja. Det är bara att gå vidare hit då. Nej. Måste gå neråt. Jag gissar väl på att det är den här då. Thank you.
om jag bara väntar en sekund så ska jag ta fram en liten bakdörr här. För jag känner att jag vill inte slösa bort mer tid och liksom, vi har ju varit på samma ställe typ skitlänge nu, så... Domain. Där hade vi den. Okej, så det är så man måste göra. Yay! Svårare än så är det inte. Oj. Jag får mig att vilja spela Shovel Knight. Det, en allmän fråga. Skulle någon vilja ses, se mig eller med kanske någon annan och spela Shovel Knight? För jag tror om det skulle vara någon... Vi har inte planerat in någonting. Men om vi skulle träffas upp så skulle det vara skitkul att köra Shovel Knight med någon. För ansikte. Det är fan inte okej. Okej, fanns inget där. Över dit då. Ja, men det var inte så svårt. Det var bara att gå dit. Det är kul med pengar, men det är viktigare saker i det här i livet. Fuck. Hatar de där grejerna. Sådär. Pratar vi Sartre nu också? Himself. Safe state of that sort. Okay.
hockeyfrilla. Sådär. Och shit, jag menar inte bara så tidigt, men det är okej. Okay. Skit i det. Jag ska inte in dit. En dörr bakom mig tydligen som jag inte varit i, och det är den jag tror jag siktar på sen. Tack för den. Jag tror inte man kan komma ner dit. Okej. Och där behöver man en nyckel. Men jag hoppar ner tillbaka hit tror jag. Ni pratar Foucault. Fuck off. Som jag brukar säga. Som menar jag brukar säga till henne. Fuck off. Här. Då ska vi se om jag kan få tag i den. Ja, det kan jag. Okej, så den är där borta. Men det finns en nedervåning. Det finns en övervåning också som inte var till. Foucault brukar studera i Uppsala, ja. Det är korrekt. Vi ska gå till nästa och sen så ska vi gå vidare där. Ja. Skit i dem. Ja, minns inte om du har berättat om det. Bra. Mm.
här har vi en dörr och ett hot mot mitt liv, som är en annan kul sak. Jag vet något om industrial, om du menar industrial musik. Det finns två ingångar till andra sidan där. Tack så mycket. Jesus var down to fuck. Vad pratar jag om nu? Jag behöver någon kontext för detta. Sådär. Och så går vi upp hit istället. Det låter som en jättebra idé för mig. Det går. Ja, jag är Carl Bildt nu. Sådär. Så vad är meningen här? För jag kan inte gå vidare. Jag kan ju se att den kommer in från det hållet här. Men. Thank you.
befinner jag mig nu då? Och det måste jag nu gå dit då. Men hur fan... Pilar, vilken underbar dag. Sådär. Fick vi slut på pipandet också. Och nu ska jag bara snabbt kolla här. Så stora nyckeln. Det här då? Ah,
shit. Fuck me. Kanske lika bra. För då kommer vi få mer liv här. Vilka är fortfarande i chatten? Säg hej. Nu ska handla 0%. Då ska vi se, det är ju mysigt. Det är mysigt att handla. Ge mig livet, tack. Vad kul att alla är här. Om du hör mig säga hej. Måste vara de bästa låtarna i modern svensk hiphop på väldigt länge, ska jag säga. Den är väldigt hatad på YouTube dock, har jag märkt. Där. Behöver inte mer, kan inte få någon mer sånt. Fyra faktiskt. Men om vi inte får så svåra är de inte. Tack. Do not like you. Så här är övervåningen, ja. Jag spränga, gjorde det. Tror jag. Kan jag kolla? Vill du inte? Om jag gör så här då. Nähä. Tack.
var en dörr där som jag inte varit i. Och jag har inte varit i nedervåningen heller. Då förstår jag. Hej då, Pra. Fuck. Fuck, jag hatar dig. Det är klart du borde klara det här. Det är helt logiskt. Fuck. Okej. Fuck. Vad exakt är det borde jag klarat av, undrar jag. Poäng. Sådär. Så att man blir en kanin är fan det mest trippy skiten ever, måste jag säga. Och... Oj. Thank you.
shit. De får ju ge sig med fucking löpbanden här. Det var inte kul. Tycker jag inte om det. Måste jag göra det här igen nu eller? Ja, måste jag göra det igen. Det är det jag tycker om. Att göra saker om och om igen. Som alla vet. Får jag fucking snabbaste vägen? Du vet att aggressivingruppen. Oj, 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 oj. Får man göra? Inte gå hit, men tack ändå. Säker. Oh, fuck. Oh, fuck you. Thank you.
Okej. Hejdå, tack för att du kollat. Tack. Varför gör jag så varje fucking gång? Vi har sparat rätt mycket liv här, så jag tänker save state. Jag har cirka inget tålamod för detta just nu. Tack.
det nu? Well, well. Nu är det allting flippat, så ni ser inte den perfekt, men... Tack så mycket. Då sitter vi här. Tack. Jag vet, memes, det är känsligt. Underskatta aldrig liksom hur känsliga... Fuck. Sådär. Fucking skit dit då. Fuck. Här då. Alltså... Ska vi se där? För det var ett bra meny, tycker jag. Tack. Hej Moses. Tack. Inte om det här alls. Så det är ett vårtecken.
för komplimangen om kepsen. Okej, okay, nu ska vi kolla här. Då vill vi mer. Escort mission. Också en grej. Shit vad kissnödig jag blev. Okej, så går vi till andra sidan där då. Jag tror jag måste gå på toaletten nu, så en sekund. Alldeles tillbaka. Tillbaka. Se här. Bra.
av de tyngsta stenarna. Och vad är vi här? Egentligen. Vad fan är det här för någonting? Det verkar inte ens vara något viktigt som händer här. Fuck. Det var inte kult. Bra. Blir säkert nervös. Link is ripped. Det var poänglös alltså. Det är bra att veta. Det vi gör nu är att skita totalt i huruvida vi går in dit istället. Ska vi se här.
Nu ska man ta ut den här människan då. Oh fuck. Seriöst i denna vår herres dag. Snuskumrar. Kaninen bara, väl kaninen, fuck. Thank you.
Okej. Okay. Are you for fucking real? Jag tror man skulle gå ut med henne, men det blir inte. Måste göra en massa skit. Måste man. Hit utan jag ska däråt. Fuck you, fuck you, fuck you too. Okej. Okay. Blir aggressiv där. Aggressiv. Fuck. Men. Går jag fel till och med? Fuck. Thank you.
multitaskig. Där utan att skadas en gång. Händer ingenting speciellt med det. Han är mer peasant än proletär, måste jag säga. Link. Thank you.
Ska kasta bomben. Jag fattar inte riktigt. Att man ska ja, fast hur gör man det? Finns ju bara en knapp för det. Thank you.
se här. Grejen är, jag tror jag tappat bort hon tjejen, så jag måste gå och hämta henne igen. Men jag spelar i 10 minuter till. Jag bara kommer fram till dit vi ska. För jag är alltså den som man måste hämta nu igen. Var det mig mer då? Det är bästa sättet. Link to the post. Heteronormen och bitenormen. I get you. I get the content. Fuck. Vad gjorde jag så för? Det är så jäkla drygt att allting tar så jäkla mycket fucking liv. Så fuck off allihopa. Gå åt helvete och helskotta och såna saker. Jag tror jag gör så här. Jag sparar här. Och sen får vi fortsätta senare. För jag ska upp tidigt imorgon och grejer, så jag tror det börjar bli dags. Men tack alla för att ni har kollat. Så ska
ska vi se till att avsluta detta. Förhoppningsvis när vi gång så har fixat själva micken och så. Då ska vi se här. Och ja, jag har gjort precis en lista på alla Legend of Zelda hittills som ni kan kolla på. Det är det jag ska sitta och pussla med nu efter streamen. Så ja, ni får ha det bra helt enkelt.